Och här finns nu migrationsminister Morgan Johansson och Jimmie Åkesson från Sverigedemokraterna. Välkomna hit båda två. Tackar. Morgan Johansson, mottagandet av kvotflyktingar har då mer än fördubblats de senaste åren. Varför? Därför att det här är ett väl beprövat system som är inriktat på de allra mest utsatta. Det kan handla till exempel om IS-offer, det kan handla om yazidiska kvinnor som har hållit som sexslavar i Islamiska staten. Det kan handla om utsatta ensamstående kvinnor i flyktingläger som har en fruktansvärt svår situation så att säga. Så det här är den allra mest utsatta gruppen och Sverige tar då en del av det tillsammans med många andra länder ska jag säga. Vi är inte ensamma, det är 29 andra länder som är med i det här programmet och vi har gjort det sedan 50-talet. Mm. Ni har tidigare varit positiva till just kvotflyktingmottagande, men har ändrat er. Varför det? Nej, men alltså, det stämmer ju den här beskrivningen. Det är de mest utsatta. Det är de som är dokumenterat i behov av hjälp på ett annat sätt än många av de som har tagit sig hit på andra sätt. Problemet är ju att regeringen har haft en alldeles för ansvarslös politik. Sverige har inte kapacitet idag och då blir det problematiskt. Kommunerna säger i väldigt hög grad att man har ingen kapacitet att ta emot. Var ska alla de här människorna bo någonstans? Vilken välfärd ska vi ge dem? Vilka skolor ska de gå i? Och så vidare. Och de svaren saknas ju och innan man har de svaren då måste man sätta stopp. Så enkelt är det. Då är det också så att antalet asylmottagningen i Sverige har minskat kraftigt de senaste åren. Det är fortfarande väldigt högt. Nu är det jag som talar om. De har minskat kraftigt de senaste åren med nästan 90% faktiskt sedan 2015. Och det skapar ju då ett utrymme att vi faktiskt kan ta de allra mest utsatta i den situationen. Hälften av de som kommer här är barn. 3/4 är kvinnor och barn totalt sett. Och vi talar om 5000 personer. Det är en halv promille av Sveriges befolkning. Så en kommun på kanske 20 000 invånare så rör det sig om kanske 10 individer. 2-3 familjer som kommer. Och det menar jag att det har vi utrymme för, särskilt när nu som sagt asylmottagningen har minskat så mycket som de har gjort de senaste åren. Får jag bara fråga, just det här att det handlar om de mest utsatta som ju du också håller med om och dessutom att de ju slipper ta den här livsfarliga vägen över Medelhavet. Spelar det? Vilken roll spelar det för? Nej, men alltså, ska vi ta emot flyktingar så ska det primärt vara kvotflyktingar. Jag köper det. Problemet är ju att ni har ju prioriterat andra grupper av flyktingar. Vi har ju, nu är det jag som pratar. Vi har tagit emot enorma mängder människor som ofta saknar skäl att vara här överhuvudtaget. Ni saknar förmåga att få dem att lämna landet. Och innan det finns på plats system som gör att de som inte ska vara här, som saknar skäl att vara här, lämnar vårt land och åker tillbaka till sina hemländer, ja, då finns det ingen kapacitet för det här idag. Vi har sagt en sak och det är att om det finns kommuner i landet idag som är beredda att ta emot kvotflyktingar, då ska de kunna göra det under förutsättning att också regeringen driver en mer aktiv politik för återvändande av de som inte ska vara här. Ja, men som sagt, asylmottagandet har ju minskat kraftigt under de här åren. Det är till följd av de åtstramningar som vi har gjort. När vi tillträdde så kom nästan 12% av alla asylsökande som kom till EU, de kom till Sverige. Idag är den siffran nere i 3%. Så det är mycket, mycket bättre fördelning än tidigare. Men den här gruppen, den handlar som sagt om de allra mest utsatta. Vi är inte ensamma om detta, utan 29 andra länder gör precis samma sak. Det största landet, det är ett land som tar emot flest kvotflyktingar. Jag vet inte om du vet vem det är, men det är USA. Så till och med Trump tar emot kvotflyktingar. Alla de nordiska länderna gör det nu efter att Danmark också börjat ta emot kvotflyktingar. Fast Sverige ser ju ut som Sverige gör. Alltså, ni har ju skapat segregation, ni har skapat en välfärdig kris. Sverige är, jag är ledsen att säga det, men om du inte har upptäckt det än så är Sverige fullt. Och vi måste göra någonting åt den situationen innan vi fyller på Sverige ännu mer. Det är den enkla analysen som varje nykter människa bör göra. Vi talar alltså om en halv promille av Sveriges befolkning. 5000 individer. 3/4 av de kvinnor och barn. Och har man, tror jag, den allra minsta medkänsla i kroppen, då måste vi se till, tycker jag, att man ska se till att också Sverige, som ändå är ett så fantastiskt land att leva i, och vi är lyckligt lottade att vara här, att vi då också tar ett ansvar för människor som kanske inte är riktigt så lyckligt lottade. Men, och det är precis den här gruppen som du nu, det är precis den här gruppen nu som du nu så att säga vill stänga ut. Prata inte om medkänsla. Alltså, ni valde att prioritera 9 000 vuxna afghanska män som saknar skäl att stanna i Sverige. Ni har valt att år efter år prioritera människor som inte ska vara här. Och nu pratar du med mig om medkänsla. Vad är medkänslan för de äldre som inte får tillgång till den välfärd de har rätt till? Vad är medkänslan för de människor som inte får tillgång till den vård de behöver? Människor dör i vårdköer i Sverige idag. Och du vill på riktigt att fler människor ska komma till vårt land och ta
del av välfärden. Det finns inte utrymme för det nu. Jag vill att en del ska kunna bli en del av Sverige. Idag gör det över 1 miljon människor som är födda utomlands eller löntagare i Sverige, går till jobbet varenda dag, jobbar för vårt gemensamma Sverige i sjukvården som du talade om, i välfärden, i industrin, i handeln, i byggsektorn och hjälp och en del av Sverige. Och när man lyckas med det, att se till att människor får jobb, då blir Sverige ett bättre land av att människor som kommer från andra ställen faktiskt får plats. Och talar vi om de här 5000 individerna, de mest utsatta, IS-offer, jesidiska kvinnor som utsätts för fruktansvärda saker, flyktingläger i Afrika som är helveten på jorden som jag tror knappt att vi ens kan tänka oss. När det handlar om detta, då tycker jag att Sverige också, som heter det fina land vi är, och ska kunna vara en del av en lösning. Faktiskt. Om man bara tittar på de här 5000, jag menar, du håller med, det är de mest utsatta, de slipper ta sig över Medelhavet. Varför skjuta in sig på dem och inte kanske på andra delar? Vi har passerat den gränsen för länge sedan där man kan välja en grupp och säga men de här kan få komma, men inte de här. Därför att de och regeringar före dem har gjort så att nästan alla har fått komma till Sverige. Vi har inte haft någon kontroll överhuvudtaget. Vi har haft Europas största mottagande också till antalet. Och då, det är då man har försatt Sverige i den här situationen. Jag har inget emot att vi tar emot kvotflyktingar, men då måste vi först vända situationen. Morgan Johansson talar om att jag lyckas att vi bara får in dem i jobb så är det bra. Men det är ju det ni inte har lyckats med. Det är därför det här blir problematiskt. Ja, jag tänkte jag skulle bromsa er lite där. För jag tänkte att vi skulle titta på hur asylinvandringen, den totala asylinvandringen till Sverige såg ut förra året. 2019 fick 19 200 asylsökande och 7 350 anhöriga till asylsökande uppehållstillstånd i Sverige. Och jämför man Sverige med övriga EU så är det fortfarande så, trots försöken att strama åt migrationspolitiken, att Sverige ligger i EU-toppen i förhållande till folkmängd vad gäller hur många asylsökande som får stanna här. De senaste siffrorna för EU är från 2018 och då låg Sverige på andra plats efter Österrike när det gäller hur många som beviljas asyl. Men Österrike tog inte emot några kvotflyktingar alls, och Sverige alltså 5 000. Och räknar man in det, då är Sverige återigen i förhållande till folkmängden det land inom EU där flest asylsökande fick uppehållstillstånd. Morgan Johansson, Sverige ligger fortfarande i EU-toppen. Varför ska vi då också vara så duktiga på att ta emot kvotflyktingar? Jag hade siffror här från 2018. Mm. 2019 har siffrorna sjunkit ytterligare. Därför att 2018 hade vi fortfarande många av dem som var släktingar så att säga, till de som kom 2015-16. Fast antalet som beviljas uppehållstillstånd ser ju ungefär likadant ut. Ja, men Sverige tar när det gäller asylsökande. Som sagt, Sverige tar idag emot antalet asylsökande som kommer. Ungefär 3% av de som kommer till EU. Och det är en kraftig minskning. Och totalt sett så har vi minskat med 87% sedan 2015. Absolut, om man jämför med 2015. Men jag vill ändå upprepa frågan. Vi ligger i EU-toppen när det gäller att bevilja asyl till de som söker. Varför ska vi då också ta emot så många kvotflyktingar? Därför att vi ser fortsättningsvis ett sjunkande antal. Vi kommer nog att få se en minskning av också andelen som kommer att beviljas. Eftersom många av de som kommer nu, som dyker upp på våra gränser, så att säga, kommer att få uppehållstillstånd. Många av dem kommer från länder där de inte helt enkelt har rätt att få stanna i Sverige. Mm. Och då ska de lämna Sverige. Och det är också viktigt att säga att de senaste 6 åren så har över 80 000 före detta asylsökande faktiskt lämnat Sverige. Det är 1 000 i månaden. Så återsändandet fungerar också. Många lämnar Sverige, det har skett en minskning. Och ändå ser det ut som det gör. Alltså kommunerna går på knäna, segregationen är värre än någonsin. Den invandringsrelaterade kriminaliteten är grotesk. Och det här är ju verkligheten för många människor i Sverige idag. Och det ni gör med er politik är att ni spär på den problematiken ytterligare. Jag lider med människor som har det svårt runt om i världen. Det är miljarder människor i världen som har det mycket sämre än vi. Många lever i fruktansvärda situationer. Ja. Men ni har skapat en situation som gör det omöjligt för oss att ta hit fler nu. Vi behöver jobba med integration och vi behöver jobba med att de som inte ska vara här, de ska lämna landet. Vilket är precis det vi också gör. Men jag tror att det är så här från Sverige. Du vill egentligen inte att det ska finnas människor i Sverige som inte talar svenska och som inte ser ut ungefär som du och jag. Du vill att Sverige ska vara en enklav för precis för de som har bott här i hundratals år. Medan jag säger att vi måste vara ett land som faktiskt också kan fortsätta präglas av mångfald. Och detta är en attityd
skillnad tror jag mellan våra... Alltså, mångfald med de får du ju inte när människor kommer hit från olika delar av världen och segregerar sig i olika förorter. Det är inte mångfald, det är segregation. Och det är ni som har fått en segregationspolitik. Men nu skjuter du in dig. Jag vill gärna se att det kommer människor till vårt land från andra delar av världen, bidrar till vårt samhälle, blir en del av vårt samhälle. De ska absolut prata svenska om man ska bo i Sverige permanent. Det tycker jag ska vara ett absolut krav. Men det har ingenting med hur man ser ut att göra men nu eller skjuter du alltså hur länge in man har bott här. Nu skjuter du in dig på de allra mest utsatta personerna. Jag skjuter in mig på dig. Och det har du inte gjort tidigare. Utan du har haft den här linjen. När vi tog emot många fler asylsökande, då var Sverigedemokraterna för kvotflyktingssystemet. Sen har antalet minskat och nu har ni plötsligt svängt också i den. Vi sa redan i valrörelsen att vi ser inga förutsättningar för kvotflyktingar inom en överskådlig tid. Men som jag sa, ska vi ta emot flyktingar i Sverige, då ska det i första hand vara kvotflyktingar. Jag är öppen för det om det finns kommuner som bedömer att man har kapacitet. Får jag bara fråga dig, Morgan Jonsson, när det gäller kommunerna, för igår kom det en nyhet som sa att flera kommuner i Skåne vill göra hela sina kommuner till undantag när det gäller EBO-lagen, så att nyanlända har rätt att bosätta sig där om de vill. Hur ser du på det där? Den omgörning vi gör av EBO-lagstiftningen, det är ju just för att se till att minska segregeringen så att man inte i samma asylsökande hamnar Och då var tanken att det skulle gälla vissa utsatta områden. Och det har de då anmält in till Migrationsverket. Mm. Så får vi se när helheten, hur den ser ut när alla kommuner... Men du är inte främmande för att hela kommuner kan komma undantas och godkännas? Sagt, vi får se hur kommunerna har hanterat de här frågorna. Mm. Så min uppfattning är att hela Sverige är ett utsatt område idag. Kommentar på det? Nej, men det är klart att har vi en situation då arbetslösheten inte har ökat på det sätt som många trodde, statsfinanserna är i ordning, vi har pengar och möjlighet att sätta av, och sen så då är det klart att då är Sverige i ett betydligt bättre läge. Men det är nog bra med sådana här debatter, för då får man möjlighet att möta den typen av skräckpropaganda som Sverigedemokraterna står för. Där, hela tiden. Där säger jag, sätter jag stopp för den här debatten. Stort tack båda två för att ni kom hit ikväll.